Kommunistaria la. Ska jag fortsätta med det där dumma jänko? Jag skojar. Nu kör jag. Vänta. Yes. Jag tror att det blir exakt. Nej, jag går inte och bara en enda stjärna till. Okay. Ja, men den är besegrad. Dogstar, men den är inte svår, men det gör inget. Jag tror att jag kan den då sådär. För jag klarar att den för. Men jag vill besegra den med Falling Star och fixa kraft där. Så är det. Så det är därför. Jag ska bara se här. Kan ta. Och där ser upp jag. Och nej, kommer det här igen. Men det här kan jag. Ja. Oj. Dåliga Mario. Skojar. Det är bara tur att du kan bättre än vad Mario är, tror jag. Jag kommer att bli så tror jag maten kommer där. Så jag filmar sen. Så det gör inget om det blir lite svart för att jag skulle inte visa. Jag kan inte visa det för att nu ska jag ticka på några knappar. Great to load. Typiskt för det. Jag vet att det är till Mario. Jag visste det! Typiskt i du. Nu förlorade jag där. Jag ska vara sin så att vi ser det. Stackars Mario Luigi. Ska jag? Vi får se här då. Titta, jag kan gå till den andra gutten där.
så går jag tillbaka. Här är kartan i alla fall. Sådär. Här uppe. Okay, go to the town. Jag är starkare än vad du är. Jag ska krossa er. Ja, 258 damage. And 200. 342, 376 och 242 tog jag. Eller så tänkte jag. Men det är där, i alla fall. Nu ser vi ute här i Turtan. Ska bara se hur de klingar. Vi ser. Bara lite efter hur de klingar. Vi ser. Nothing I can see. Nej, jag får se. Ska vi se på items här? Vi ser. Ja, jag har 3 hurt beans and 2 special beans. Eat nothing, Bowser! No! No, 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 no! Let's go. Who can fake this special beans? I am 2. Can Mario eat this or a Bowser? Bowser 139. Oh yeah. Uh-oh, nu måste vi gosa med Bowser. Se vad vi har där. Så. Vi ser, nu ska vi gå här. Det här är inget spel, det här är tecknat film.
tycker vi ska hoppa till Bowser. Okej, då gör vi det då. Oh, vi är Bowser Cup. Hejdå.